Det här är John. Han är en grym VVS-installatör. John har alltid full koll på läget. Eller i alla fall, nästan alltid. För det är först när bildörren öppnas som han vet vem man ska samarbeta med. Och han vet aldrig hur bygget ser ut och vad jobbet kräver. Eller vilka andra överraskningar som väntar. Men det betyder egentligen ingenting för John. För med riktigt bra produkter, som Wafix, kan han alltid få jobbet gjort. Och leverera tillförlitliga lösningar. Varje gång. Gör som John. Använd bra produkter från Wavin och bli en grym VVS-installatör. Alla är vinnare. Registrera dig idag för att få ditt pris. Besök oss på gearup.wavin.se.